13.55 eller uh, matte 2b Cvux 5106. Ställ upp ett linjärt ekvonsystem med tre obekanta som har lösningen x är lika med 5 y är lika med negativt 3 z är lika med 10. Det som jag skulle påpeka är att om ni har tre obekanta så har ni den här ax plus by plus cz plus d är lika med noll. Det var den som vi har. Så om vi bestämmer a, b, c och, och d kan vi lösa. Ska vi prova? Okej, vi tar det, vår första nivå. Till exempel, du bestämmer att du har x plus E plus z. Säger vi. x plus u plus z plus d eh, plus d est égal à de La plus, eh, -3 plus du, negative three plus tu negative plus d est Då ser du att den här blir 15 minus 3 är det 12. 12 plus d är lika med 0. Så negativ d, negativ 12, negativ 12. Så d är lika, är lika med negativ 12. Så min första, om jag skriver här nu då, min första ekvation är x plus y plus z minus 12 är lika med 0. Eller om ni vill, är lika med positiv 12 då istället. Om ni vill göra det. Men jag vill ha allting är lika med 0. Allmän form vill jag använda. Ska vi titta på vår andra? Så bestämmer jag nu då att jag vill ha hmm, 2 x eh, plus y minus z plus d är lika med noll. Så löser jag två multiplicerar med fem eh, plus negativ 3 då minus tio plus d är lika med noll. Då har jag tio minus tre minus tio Plus D är lika med 0. Och den här är 0. Så har jag plus 3 där, plus 3 där. Så D är lika med 3. Så har jag här nu den andra. Så har jag 2x plus y minus z plus 3 är lika med 0. Den tredje, så bestämmer jag igen. <laughs> oh, det är bra att man kan bestämma. x-2i minus plus 2z plus d är lika med noll. Så. så har jag X är 5 minus 2 multiplicerar med negativ 3. plus d plus D är lika med 0. Då har jag 5 plus 6 plus 20 plus D är lika med 0. Här är 2631. Minus 31 där, minus 31 där. Så D är lika med negativ 31. Den här blir 0 allihopa. Så att. Min sista nu. Det här är bara till exempel. Det här är oändligt många sätt att lösa. Det är ni som bestämmer eh, är en ekvation och löser ni det så har ni... Vad blir det? <laughs> X minus 2i. plus 2 Z minus 31 är lika med noll. Som sagt, ni kan skriva på det här sättet. x plus y plus z är lika med 12. Och sen har vi 2x plus y minus z är lika med negativ 3. Eh, x minus 2y plus 2z är lika med 31. Det får ni skriva på det sättet.